Jag har väl på sätt och vis kanske två förhållanden till Rembrandt. En som är liksom någon konstnärlig förebild, någon som har ägnat sig åt någonting liknande som jag, någon som jag kan fascineras över och hitta inspiration och så vidare. Men sen så har jag mer och mer kanske börjat fått ett personligt förhållande till personen Rembrandt, som jag skulle tänka sig kanske en död släkting som man aldrig har träffat, en relativt nära släkting men som man bara har hört talas om och har några fotografier kvar av, som man mycket bygger upp i sitt eget huvud kanske, ska jag tänka under de här åren, att jag ändå kan liksom tänka hur skulle han tänkt om det här eller det här. Jag utgick ju från början från en bok som jag hade hittat på loppis, en svartvit gammal bok, och det var första kapitlet i den boken råkade bara liksom vara hans självporträtt som jag liksom har översatt i tredimensionell form, skulpterat av liksom målning för målning, så varje byst är liksom en översättning av en specifik målning. Och här har vi den som är äldst av alla. Så det är inte den första jag gjorde, men det är den som har överlevt. Det är den äldsta som finns kvar. Den var 19 år. Då anade man inte att den skulle få hamna här så småningom. När jag skulle liksom sätta en titel så var det nog mer att summera den tiden som har gått. För mig blir det nog mycket tidsdokument. Jag kan se tillbaka på dem nästan som en dagbok. Liksom. Och då fick du just titeln kapitel 1. Självvald exil. Kapitel 1 helt enkelt, för att det är liksom den första delen dels i mitt liksom konstnärskap. Och självvald exil just när jag reflekterar tillbaka över vad som har hänt i den här tiden. Där jag har gått från att liksom jobbat som skogsarbetare till att ställa ut nu på Nationalmuseet. Liksom. Och också ha den insikten att det är på något vis nu oåterkalleligt. Jag är liksom konstnär. Jag kommer inte ta över den där gården. Eller, och, så där. Och det var nog en insikt som krävde 10 år, tror jag. Vad gjorde när jag kom tillbaka från London? Hade varit sett Rembrandts sena verk. Man hade en stor utställning på National Gallery. Och gjorde den och tyckte den var så himla, liksom hade verkligen det intrycket med mig. Annars är det mycket att jag har sett dem i böcker och på reproduktioner och så, men då hade jag liksom varit och sett den. Och en känsla för den. Och så gjorde jag den och sen så tappade jag den i golvet när jag skulle göra form. Så jag gjort om den tills jag tyckte att jag varit nöjd med den igen. Jag har sagt det att ett porträtt kan ta mellan 2 timmar och 4 år ungefär att göra. Så det finns nog många som också har kasserats och gjort om. Och många som jag inte har lyckats med än. Den som ni har här i er samling, det lilla självporträttet, har jag gjort ett par gånger utan att riktigt tyckt att jag fått till det. Liksom. Så att, det kvarstår.